bara en vecka kvar. Håll i nu. Värm upp genom att hoppa hopprep i 2 minuter. Dagens övningar är sidoutfall med spark. Stå med fötterna höftbrett isär. Ta ett steg åt sidan och böj benet. Sparka åt sidan med samma ben. Kom sedan tillbaka till stående och byt ben. Smala armhävningar. Ha en smal knäposition, rak rygg och handlederna i linje med axlarna. I hävningarna ska armbågarna peka bakåt längs med kroppen. Sit-ups med gymboll. Lägg dig på rygg med bollen under benen så du får 90 graders vinkel i knäleden. Rulla upp överkroppen och bromsa sedan på nedvägen. Ha full anspänning i mage genom hela övningen. Exitube axelpress. Stå på mitten av gummibandet och håll ett handtag i vardera hand. Dra upp händerna till axelhöjd. Rikta armbågarna utåt och pressa handtagen uppåt. Bromsa på tillbakavägen.